fiskmåsarna var inte jättemysigt, men... Lyssna. Fåglarna bara. Hur mycket fåglar som helst nu. Det här är... Alltså något av det mest mediterande och själslugnande någonsin. Klockan är inte mycket alls. 05.23. Jag hade ställt klockan på 05.20 för att jag skulle gå upp halv. Vaknade till lite så här typ 5 över 5 och bara... Det är ingen idé att jag somnar om nu, för då kommer det vara jättejobbigt. Jag började med det här med att gå upp 5:30. Eller 6. 5:30 när jag har igen. Och 6 när jag inte har igen. För att få den här stunden för mig själv på morgonen. Det råkade bara bli så av en slump typ att jag... Jag vaknade typ 4:30. Eller sånt där. Någon morgon. Och så bara, jag fan jag inte somna om, jag kan lika gärna gå upp. Och det var då jag liksom bara... Kokade mig en kopp te och satt mig här ute typ och bara... tog min tid. Och det var då jag insåg hur viktigt det är för mig att göra det. Och jag har också ändrat mina arbetstider så att jag jobbar måndag till fredag 8 till 4 varje dag. Tidigare så var det liksom väldigt rörigt för att jag jobbade tisdag till lördag. Och så jobbar jag 10 till 6 de veckor jag inte hade igen. Och 10 till 4 de veckor jag hade igen. Och 10 till 4, alltså veckorna som jag hade igen, blev jag bara stressad av då. För att jag kände inte att jag fick tillräckligt med tid. Jag tog med mig sminket och jag hade ändå liksom, jag tog ändå bilen dit då. Nu tar jag buss. Bara för att vänja mig med att ta en buss, för att vi kommer snart lämna tillbaka bilen. Och vi kommer skita i bil ett tag för att... It's too expensive. Du, det där var inte dåligt orange tröja jag hade på sig, jag ska visa er. Hej, jag är en ko. Jag tog med mig sminket till studion och liksom så här sminkade mig. Började sminka mig 10 för att sen vara klar typ 11 och bara så här... Ja, nu har jag liksom 5 timmar kvar på mitt jobb och så ska jag spela in en video på det. Och så ska jag äta lunch, så har jag typ 3 timmar kvar och så ska jag äta lunch och ta rast. Alltså nej, det blev bara jättestressigt. Så Bera föreslog att jag skulle börja 8 och sluta 4 varje dag, måndag till fredag istället. Så nu gör jag det varje dag. Nej, jag insåg hur viktigt det är för mig att ha den här lugna stunden på morgonen. Få min tid liksom att bara sitta och dricka te, sitta här ute. Just idag var det faktiskt inte så jävla kallt ute heller. Det är typ 8 grader ute tror jag. Vanligtvis när jag sitter här ute brukar det vara typ 3 eller 1 grad. Tips nummer 1 för alla er där ute med någon typ av diagnos. Sätt rutiner för er. Eller be någon annan att göra det. För att det är väldigt viktigt och jag känner att det har gjort så jävla stor skillnad med mitt mående och med min stress. Sen när jag började göra så här. De stunderna du kan ta utan att sitta vid en skärm, gör det. Även om det är läskigt att låta liksom huvudet få göra det som det vill göra. Alltså att det bara snurrar där inne liksom. Och så här, man, det är plats åt tankarna, det är ganska ovanligt att man gör det idag tror jag. Och det är lite läskigt. Men det är väldigt, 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 väldigt behövligt. Så att jag rekommenderar egentligen inte bara folk med typ av diagnoser att göra detta, utan alla borde göra detta. Det är dock jävligt kissnödig.
Lilian, sluta nu. Jag håller på att klä på dig. Jag håller på att klä på dig. Då kan vi inte hålla på och leka samtidigt. Ska du gå naken till förskolan? Jag vill inte gå naken till förskolan. Nej, då måste vi klä på dig kläder ju. Jag har kläder nu. Ja, det är klart. Jag försöker klä på dig, men det är lite svårt när jag vill inte gå till naken till förskolan. Nej. Sen jag vill gå till förskolan. Sen vill inte jag. Sen vill inte jag gå till förskolan. Mamma. Det är en så himla bekväm och så hemtrevlig miljö här. Det är lite som att gå från ett hem till ett annat. Nu blev jag plötsligt drätrött istället. Gud. Jag har ju numera en musikstudio, poddstudio här också. Nu. Du vet vad det ser ut här. Jag tror att vi ska sitta här idag och podda. Daniel hämtar ju Ian idag. Igen, eftersom att jag poddar på måndagkvällar. Här är ju mitt gamla rum som jag satt i förut, kontrollrummet. Det är så jävla isolerat. Det hade behövt vara så här isolerat när jag satt där inne och jobbade. Men tanken är väl att vi ska hyra ut studion till folk som vill spela in... Ja, men spela in poddar eller spela in reklambitar till radio eller... musik. Det här rummet har varit så jävla mycket olika liksom. När jag började här så var det här smeds bås. Sen öppnade vi ett galleri här och då blev det liksom en ateljé där man skulle stå och måla, men så användes det typ aldrig som det, utan det blev snarare typ ett förråd där bara ställdes, där det ställdes dret. Sen var tanken att det ska bli typ en kiosk där vi skulle sälja lite dricka och såna här grejer. Och sen så kom Bera på den briljanta idén att det skulle bli musikstudio. Och nu är det det. Judith säger ju inte längre bara en tatueringsstudio, utan det är ju en tatueringsstudio. Sen jobbar ju jag här. Sen har ju Judith faktiskt sin egen YouTube-kanal där Bera firmar gör han. Där Bera filmar lite bara det är som sker. För det sker ju grejer hela tiden här. Nu ska vi gå och köpa någonting och lägga i den här jätteträningsverkade kistan. Träningsverkade. Det är någon som har ställt en skolkorridor precis utanför. Jag insåg att jag glömde matlåda hemma. Så jävla långbegåvat av mig. Det blir ju så när det är liksom mycket att tänka på samtidigt. Men Ian ska klä på sig och jag ska till bussen och det ska bli... Är det alltid någonting som glöms, oftast är det något sånt där då. Typ jätteviktigt. 43 spänn för en mackjävel. Jag vet inte, jag... Det är helt sinnessjukt att... Det... 52 spänn för chicken Caesar pleaser. Alltså ni fattar att mitt medlemskap här på YouTube är liksom billigare än den där mackan. Det här är rimligt. 14 spänn för en liten kvarg. Det är rimligt. Jag tycker faktiskt det är 2 för 20. Okej, lika gärna. Slå till. Hur tjock var inte den här ostskivan? Vad fan? Man bara, hej. Ska du äta en husgrund idag till frukost? Ja. Nu sitter jag här med mitt jättestökiga skrivbord i vanlig jävla ordning. Och
jag ska... Den här har stått här sen lite för länge, helt enkelt. Jag sitter här med min ritplatta och min laptop jämt här precis bredvid mig. Och jag håller ju på att göra Kammis intro. Jag var ju inne på det för skitlänge sen och folk bara, alltså jag vet att när jag frågar bara, hur gick det egentligen med Kammis intro? Jag trodde ju typ att nej, men det blir inget med det. Men så gav jag det en chans till och nu är jag typ klar med den. Men att det är några små grejer som ska ändras, typ så här färger på kläder och lite små detaljer som ska läggas till liksom, så att jag ska ändra lite sånt. Så om ni har sett ett animerat intro på Kammis kanal så är det jag som har gjort det. Jag älskar ju det här, liksom. Jag älskar att hålla på med animation. Det är så fruktansvärt roligt. Jag gillar ju och liksom, jag har ju alltid i regel älskat tecknat, liksom animerat. Så att lära sig att göra detta själv är helt fantastiskt. Ja, min dröm är ju liksom att få göra typ en animerad show. Grejen är att jag är nybörjare på detta. Jag har inte gått någon kurs i det här. Jag har inte gått någon utbildning. Jag är liksom självlärd till 100%. Men det är ju så med mig. Om jag ger mig fan på att jag ska lära mig någonting så ska jag fan göra det också. Jag har oftast lärt mig saker bättre också själv än när jag går i typ kurser och när jag går. Det är samma sak med pole fitness grejen liksom, att jag lärde mig allting, ja men hemma, mycket bättre. För att jag i typ grupp blir bara distraherad och så här, kan inte hamna i mitt fulla liksom kreativa fokus för att jag blir så... Men jag blir distraherad av att det är andra omkring mig som gör typ samma sak. Alltså så här, jag var ju den där ungen som fick sitta liksom i ett annat rum för att jag inte fick shit gjort annars liksom. Satan i fläskgatan, vad ont i nacken jag har då. Burk. Äsla. Så jag kommer få nackkatarr av att sitta med det här. Sommar då. Jag tänkte gå och köpa någonting att äta för att det måste man ju. Tydligen. Frågan är ju bara vad fan man ska äta. Jag funderar typ på att bara köpa någon kurv eller någonting. Men jävlar vad tråkigt. Ja, så äter man bara för att äta. Hej, här är det djur. Ett djur, så äckligt. Vad är ni för djur egentligen? De här hundarna är Bedas. Eller ja, i tekniskt sett så är det väl Bedas tjejs. Men de är här hela tiden och är hemma hos Beda hela tiden, så att vi säger att det är Beras också. Och den här hunden här, den där, skelögde jäveln, han har ju vunnit typ SM i agility och grejer. Jag för mig att det var SM. Så båda de här hundarna är... jag tänkte säga det, båda de här hundarna är agility-tränade. Nu ska jag gå och köpa något att äta, men jag vet fortfarande inte vad. Jag känner att jag vill komma på vad jag ska äta innan jag går ut. Jag tror det får typ bli en kurv eller någonting bara på pressbyrån för att det är så här. Fan också. Det blir nog inte roligare än så faktiskt. Jag var inte den enda som hade den här idén. Typiskt. Jag tänker att jag sätter mig här bara. Andas luft en stund. Alltså vet ni vad? Jag blev ta mig fan klar. Nu ska jag bara lägga in den i mitt redigeringsprogram och lägga till lite ljudeffekter och så. Men det är ju easy peasy, lemon squeezy. I came to dance. I'm on the floor, this is my hands. Literally on the floor, though.
Hallå? Vem är det som trampar på min bro? Åh, nu ska vi podda om 2 timmar. Det är liksom ingen idé för mig att typ åka hem eller sådär. För att jag tänker inte ta bussen hem för att bara ta bussen tillbaka direkt igen. Det är ju jätte onödigt kan jag tycka. Alltså jag känner att pulsen börjar gå liksom. Och jag känner ångest. Och jag vet inte varför. Alltså det är ju det. Det började liksom trycka på ganska ordentligt här nu. I mitt huvud. Alltså vad fan, har jag suttit för länge med det här eller? Åh gud, alltså jag vet inte vad fan det är som händer nu. Alltså jag känner bara... Pulsen går upp och så har jag den här jättejobbiga känslan i magen som jag har när jag har ångest. Och jättetorr i munnen, what the fuck? Vad är det som händer? Alltså... Hej älskling. Hej. Hej. Vad gör du? Jag är på att föra över animationen. Jag känner mig fett weird. Det här, alltså pulsen går upp och jag känner typ att det trycker i huvudet. Alltså jag, vad fan är det som sker? Jag blir typ rädd. Jag måste gå från datorn nu tror jag, hur som helst. Ja, men då gå ifrån datorn, sluta sitta där inne, gå ut från lite rum. Ja, jag har gjort det nu. Jag bara bröt ihop här, jag vet inte vad som händer. Ja, det är måndag. Ja, precis, det är måndagsångesten. Det har inte varit någonting under hela dagen, vet du. Alltså, jag har bara varit ovanligt glad ändå. Alltså? Jag har vloggat och sånt där, och det liksom är ingenting. Det här kom bara nu, jag vet inte vad det är som sker riktigt. Jag vet inte fan, alltså, jag kanske bara stressad, alltså. Men drick vatten och så går du ut och andas lite. Mm. Men tänk på att vi ska vara på studion nu då, och inte ens börja birra. Ja, det vet jag. Mm, vi ses om en stund. Jag vet, älskling. Puss. Jag har ju liksom hört det. Att när man går igenom liksom en total förändring i sitt liv så kan det lätt bli så här också. Skit måste ut liksom. Jag tror att det är det. Skit måste ut i systemet så att jag kan fylla på med nytt. Jag låg här och bara... Tänk mig hålla på att få en stroke. Och... Nej. Det tror jag inte. Det är verkligen bara så här, tänker det värsta. Men det började typ så här sticka lite i liksom huden och jag bara, vad fan är det som sker? Och så blir man typ orolig för att man blir orolig och för att man blir orolig för att man blir orolig. Alltså det är bara så här. Då är det bättre att veta om det är en stroke. Då slipper du vara orolig. Nej, men då hade det ju varit, nej men jag tror att man fattar det. När man håller på att få det. Fan, jag tror bara att jag, alltså, min hjärna varit överstimulerad för att jag har suttit och verkligen intensivt jobbat med den där animationen i flera timmar. Det är bara jag och Blom här nu. Vi ska podda om en kvart och varken Bira, Peter eller Krille är här. Och idag ska vi podda första gången i rummet ju. Mm. Very nice. Ja, faktiskt. Och inte ligga och söffsåsa i Birras soffa. Jävlar vad oskärmigt det var. De vinklarna var... Ja. Nu har vi en bensträckare och vi har suttit här inne. Nu och podda första delen av podden. Men alltså sluta skit! Jag får inte göra det där inne. Nej men han sitter ju och gaddar där borta. Jo men det är där borta här. Noll syre var det här inne i alla fall. Så det var ju tur att du inte gjorde det där inne. Då hade det blivit Auschwitz där inne. Du, där jag håller mig sönder där inne. Olika. Ja men det är bra. Det är respektfullt. Krille sprang iväg till pressbyrån. Han skulle köpa snus, gissar jag. Vad dåligt det här då. Ta ett stråk. Nej, okej, okay. Nej. Jag tror jag skiter i det faktiskt. Det var ju inte till vanlighet för att vi har frågat att bajsa det slutet. Nej, för det skyddar ju inte det roligaste du vet. Det är bara att det här sånt här. Så det är typ bajsar inne. Ja, jag vet. Fast du får skydda dig lite själv. Det luktar ju... Men det luktar ju skogalsverken. Ja, det är därför. Nej, det luktar Peter. Nej men det luktar väl som det gör när skoghalsverken är igång. Ja, det gör det faktiskt. Barrsåpa. Ja, varför gör det? Barrsåpa. Sågar han där inne eller tottigarna? Jaha, det vet jag inte. Men får du barrsåpa? Nej, det är det som luktar när skogar. Det som luktar skit på skogar. Barrsåpan och luten som luktar. Nej men... Ja. Nej men alltså... 20 minuter innan.
Det är kasselin. Varför måste burkarna alltid vara så jävla stora? Men ta inte, jag ska ta hem dem så därför jag satt ut dem. Kan jag ställa den typ i trappen? Nej, ställ tillbaka. Eller ställ den i trappen, kan jag gärna. Jo, men den där är ju där. Alltså, vadå? Ska han gå och köpa burkar en gång i veckan, om menar du? Vad är det som luktar skit ifrån Skoghall? Vad? Draket? Ja, vet vad det är som luktar. Pengar. TTV. Pengar. Bara så på lut. Jo, men till skillnad från er så har vi ju faktiskt jobbat på bruket, så jag vet ju vad det är som luktar. Luktar den eller bara luktar? Alltså, vad är det i? Är det lut i dig? Det kan nog, kanske är kvar faktiskt från ut med lutankarna. Det kan nog ligga på latent, tänker jag. Lutankare? Men det har blivit värre sen jag började med mycket vitaminer. Så det var nog det som jag tror inte det är vitaminerna som gör. Han lutar sig mot värmepannan. Frippen har försvunnit. Ja, men någonting har det blivit. Vi ses imorgon bit. Nej, observera hur tissen handlar. Ja. Det här är spännande. Jag hatar det här så jävla mycket. Du förstår inte hur mycket jag hatar det här. Vad ska du ha då? Vattenhållning. Det kan man nog köpa på Hemköp, ska du säga. Peter pratar som om folk med autism är sevärdighet. Ja, men ni är ju det. Jag tycker det är roligt att beskåda dig, Peter. Ja. Någonting är ju som inte stämmer. Det är väl inte? Jo. Vadå? Men grejen är ju den att det är ju så himla brett spektrum. På vadå? Så du kanske bara har lite grann? Ja, nej, nej. Det var nödvändigtvis. Det är vad han tror. Beroendeförsonlighet. Jaha. För det har ju inte autister. Nej. Alltså alla de här påsarna egentligen är som brynt smör och rödlök i 30 år. Åh, havssalten. Oh. Ja, men det är bara det att de är så små påsarna. Ja, men köp tre. Köp tre. De kostar 30 spänn styck. Vad gör det då? Det är dyrt. Det är 30 kronor dyrt. 30 spänn för en chipspöse. De brukar kosta typ 20. Fast att ge dig. Nej. Vadå ge dig? Du köper tre chipspåsar. För typ, vad blir det då? Alltså när jag handlar... 80 spänn! Alltså nej, då köper jag väl en ostbordspåse för det också. Och en dipp oftast. Och dricka. Så jag kan handla för typ 250 spänn när jag ska mancha till det. Ja, precis. Det är dyrt. Det är 30 kronor. Vad mycket köper du Red Bull på för en dag? Men jag köper inte så mycket Red Bull längre. Ja, men okej. Förra veckan då, hur mycket köpte du Red Bull för? Ja, det var ju såklart att det är mer än 30 kronor. Men ja, då fick jag ju också fler. Du köper en chipspåse för 30 spänn. Ja, jag dricker inga Red Bull så att jag köper chips istället. Alltså, det är dyrt. Mm. Busstripp. Med karn. Duschade. Allting förutom håret för att jag orkar inte hålla på med det imorgon. Jag är så jävla trött. Och jag hickar och jag hatar det så jävla mycket. Kuksug! Jag hatar och alltså det är så jävla fucking störande för det är som att man avbryter sig själv. Fint har jag gjort det här. By the way. Aj! Det ska funka att hålla andan och dricka samtidigt. Hallå. Vänta. Vadå vänta? Jag har hicka. Jag får damp på det. Snart. Var det där för kvar? Ja. Du har hicka? Ja. Det är klart att jag blir arg för det. Det är jätterimligt. Du måste sluta vara. Men ja, jag kanske gör det. Jag kanske gör det. Det hade varit mycket mer fridfullt att vara ett djur tror jag, för det är inte så mycket tankar. Nej, nej, nej. Du kommer inte här med din snopp. Jävla idiot! Jag hatar han så mycket. Jag hatar hicka. Ja, det gör jag faktiskt. Och så hatar jag. Och så hatar jag och barn. Ja. Tycker du att det är störigt att hicka? Det kan vara störigt. Jag hatar det inte. Nej, men jag hatar det väl inte heller. Jag blir inte arg. Det är väldigt starkt ord. Nej, men jag blir ju lite irriterad va? SpongeBob fit pants. Jag köpte medvurst.
Testa det på Ion, se om man tycker det är gött. Jag vet att jag älskade prickkorn när jag var liten. Medvurst. Shit. Jag köpte en sån åt han. Köpte jag korn till dig. Ja. Så köpte jag kvarg också. Mm. Som jag ska ha när jag tränar. Så köpte jag även vanlig jord. Kvarg är fan gött. I alla fall när det är smak på i. Och det där är lätt kvarg. Godan för att den var billig. Och så köpte jag lite hallonsylt. Som man kan ha i. Gott. Men jag köpte utan socker. Glöm inte bort det här nu, för nu har jag köpt... De här kan ju stå ett tag. Mm. De här kan inte stå lika länge. Nej. Nej, men det är lite mer mellis kanske. Mm. Och så är det där lite mer frukost och... Ja, det är ja. Många. Ja. Jag menar, om man gillar medvurst så är det guld. För att jag menar, medvurst är inte så dyrt. Men det är gött. Alltså, det är så jävla inte så här barnmat. Medvurst? Men man prickar korv. Ja, men prickar korv, ja, absolut. Men man, ja. Är inte det medvurst? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag har ju berättat för dig vad jag åt på mina mackor. Socker. Mm. Nej, alltså när vi var små så fick vi smör och strösocker på våra mackor. För det är tydligen tyskt. Ja, mamma sa det att det är en tysk delikatess, men jag vet inte. Jag tror... Delikatess, ja. Jag tror hon är full av skit. Nej, det stämmer förmodligen. Ja. Delikatess, ja. Ja, inte frukost. Nej, exakt. Oh my god. Det är som att men jag vet inte, det behöver frukost. Inte vara mamma som gjorde det. Jag tror faktiskt vi gjorde det mer hos pappa, helt ärligt. Men däremot så åt vi ju Nutella. Alltså, allt sånt onyttigt. Ja, men sånt där, alltså, kolla här. Det är väl inget fel med det. Men om det är liksom... Men, hela tiden, varje gång. Men om det är det som är men det var ju det som var liksom ja. Normaliserat. Jag tänker mer såhär, bara, nu är det lördag, nu är det lyxfrukost. Är det... Alltså, hör det till normaliteten att... Äta typ så här eller ta fram Nutella på frukostbordet. Jag fick ju aldrig det när jag var liten. Och såna här grejer. För att jag menar, jag tycker att liksom när jag har varit hos andra och sådär också så har de haft sånt. Fast kanske inte lika mycket i och för sig. Men det, kolla här, det, alltså jag hoppas inte att du baserar, alltså jämför inte med mig. Det är inte som så att jag hade en normal. Nej, men det är det jag menar. Men morsan var ganska... Alltså vi fick gott om mat, det har ingenting med det att göra. Hon tog hand om oss väldigt bra när det kom till mat. Det var väldigt, väldigt bra liksom. Det var frukost, lunch, middag, kvällsmat. Ja. Och det var bra mat också. Hemmalagad mat och sånt där. Men för oss var det ju mer kanske skinka, leverpastej, marmelad om det var rostmacka. Så jag menar, marmelad är inte tvärnyttigt liksom. Nej, det är det inte. Nej. Men vi hade ju alla de här liksom... Kaviar. Vi hade Cheerios, vi hade alla de här liksom onyttiga flingorna. För du vet ju nu hur ohållbart det är att köpa typ. Alltså Nutella och sånt där och jordnötssmör. Jag menar om man ska äta det dagligen. Ja, men jag äter det så jävla mycket också, det är slut på en gång. Men däremot så testade jag faktiskt någonting för första gången i hela mitt liv för ett tag sedan. Det var peanut butter jelly. Ja, det är gott. Det var tvärgött. Det är ännu godare med hallonsylt faktiskt. Vet du hur gott det är med hallonsylt? Det finns ju hallonsylt. Oh my god. Men det finns ingen peanut butter. Nej, men jag kanske kan köpa det imorgon. Och torr... Nej, jag skojar. Det hade du redan. Men var lite sparsam med torken. Jag menar, det är sista rullen. Ja, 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 precis. Jag ska försöka. Ibland tar jag väldigt mycket när jag städar. Ja, men det är så här, det går åt mycket när man städar. Men det måste ändå vara inom en rimlig gräns tycker jag. För ja. Sist så tog du typ en hel rulle. Ja, jag vet. Eller i alla fall en halv, för de har typ halva kvar. Det är stenbra att du städer, det är inte det. Ja, nej men jag kan ju ta... Jag kan ju faktiskt... Trasa också. Ja, precis, jag kan ju använda trasa. Men jag är som dig, jag har ju blivit skadad av ljudet. Ja, och... Så jag har ju börjat städa med... Du har ju skadat mig, nej, med torkigt, det är ingen skada då, men såhär, nu blir jag såhär, trasor är så jävla... När du började vara hemma hos mig typ såhär så... Jag bara, varför tar du bara inte trasan? Varför har du torkat här? Bara, du kommer förstå varför jag tar torken. Ja, det gör jag verkligen nu. Dels för att det är extremt bra uppsugningsförmåga. Den får bort allting. Så har du bara lite spray så alltså det blir rent. Ja, men också att så här... Ta rutor med det kan man göra. Ja, men man kan, ja, nej, men också att det samlar det inte en massa bakterier som det gör i trasor. Kolla här. Så, nu sprutade jag lite mot hjärnan, det är skit, gör man såhär. Tätt vad det egentligen blir. Och jävlar, shit. Där, men det är samma inte. Med speglar, det blir också tvärrent när man har speciellt den här. Sponsor av Ajax. Ja. Det är torkig. Absolut inte. Som papper samlar inte en jävla massa bakterier och grejer heller. Hur fan vilket tråkigt material. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte följa mig på mina andra sociala medier. Så ses vi och hörs snart igen. Idag vi ses igen på väg och näs.